Nu vill jag infoga sidnummer i mitt dokument och jag vill göra som så att min innehållsförteckning inte ska ha sidnummer men att sidnumret ska börja där min text börjar. Jag börjar med att klicka i Visa dolda tecken. Då ser jag alla kommandon, alla tecken som ligger bakom i dokumentet. Sedan går jag och tar bort min sidbrytning. Och istället så infogar jag en avsnittsbrytning. Den hittar jag här. Och jag väljer avsnittsbrytning på nästa sida. Den gör samma sak som min sidbrytning, att min text börjar på en ny sida, men den delar samtidigt in mitt dokument i olika avsnitt. Nu dubbelklickar jag för att öppna sidfoten. Och jag kan se att jag är i avsnitt 2. Jag kan också se att den här sidfoten kommer uppföra sig likadant som den tidigare sidfoten i tidigare avsnitt. Det vill ju inte jag. Så jag klickar ur den länkningen. Nu kan jag infoga mitt sidnummer. Jag kan välja hur det ska ligga på sidan. Och nu har jag sidnummer där texten är, men inte där min innehållsförteckning är. Och jag kan avsluta med att klicka ur Visa dolda tecken. Jag kan också avsluta med att uppdatera min innehållsförteckning. Så att de rätta sidnumren står efter rubrikerna. Så där.